Flera bilar började brinna på Södermannagatan i Stockholm under natten mot fredagen. Och räddningstjänsten fick in larmet strax efter 04-tiden och fick snabbt kontroll på läget. Polisen har inlett en förundersökning om mordbrand. 8 bilar har skadats i branden enligt polisen. Andreas Dahlin vid Stockholmspolisen säger att vi har inlett en förundersökning om mordbrand eftersom att de står parkerade nära en husfasad. Man har anledning att tro att det är anlagt och det förelåg en spridningsrisk. Ingen person ska ha skadats.